Om jag fick åka tillbaka till den här dagen 2019 så hade jag letat upp mig själv. Men det hade inte varit så svårt eftersom att jag säkert låg i sängen och såg videor på YouTuber som backpackade i Australien. Jag hade letat upp mig själv och så hade jag gett mig en rejäl käftsmäll. 2020 var ett skitår. Jag började året med att ligga i en sjukhussäng i flera dagar. Sen sattes hela världen i karantän och 12 november dog min älskade farmo. Det har varit tufft, men det har också hänt bra saker. Jag fyllde 18 och jag fick körkort. Jag började filma små vardagliga händelser som gör mig glad. Nu måste jag varna för att jag kanske kommer låta som en person som spikar upp carpe diem-skyltar på husväggen. Men när jag ser tillbaka på videorna så märker jag också att jag har lärt mig att uppskatta livet som det är. Myggen äter upp mig, jag ska få panik. Kolla det här. Oh. För varför ska jag egentligen scrolla Instagram-bilder och drömma mig bort till stränderna i Bali när Torne älv flyter förbi bara några 100 meter från mitt hus? Jag var inte alls förberedd på det här. Jag bara liksom var så svettig efter mitt misslyckade springpass. Så att jag tog bara doppa mig med mina underkläder. Men alltså nu har jag hela stranden för mig själv. Och det är liksom... Ah. Fan vad jag älskar sommaren. Istället för att drömma mig bort till Alperna njöt jag av vyerna uppe på Joboka. Och när hösten kom kampade vi och drack blaskigt snabbkaffe till sent på natten. Julen blev inte som vanligt. I vanliga fall brukar vi spendera den med 15 andra. Men nu var det bara familjen, Momo och kaninen. Vi pyntade granen som vanligt. Vi bråkade, skrattade, spelade musik. Tomten höll distans och därför lämnade han klapparna i skogen. Traditionen förändras. Och helt ärligt så tyckte jag att den här julen var väldigt mysig. Det får mig att tänka på kommande jular. Vem vet, i framtiden kanske vi äter tacos på julafton. Vad ville du käka på julafton? Vad var det här? Låg? Nej, är det här låg? 2021 är året som jag tar studenten. Jag har ingen aning om vad som kommer hända efter det. Men en sak som jag är säker på är att jag inte kommer använda farsans studentmössa. Vad skrattar du? Och även fast jag tar mig in i vuxenlivet så kommer jag inte sluta göra snöänglar och åka pulka ner för barnbacken.